Tack för ordet, fru talman. Vi har nu nått den tredje, sista dagen av de allmänpolitiska debatterna för den här gången. Och den här veckan har riksdagens ledamöter debatterat allt från migration, försvar, bostäder och arbetsmarknadspolitik. Vi har att ta ställning till alla de här politiska områdena, debattera dem, rösta om dem och sedan genomföra dem. Att få möjligheten att göra detta är inget vi ska ta för givet. Att få stöta och blöta våra hjärtefrågor med våra meningsmotståndare och få lyssna till deras argument är någonting som vi ska hylla i vår svenska demokrati. Det må råda oenighet i den här kammaren i många frågor. Men det finns en fråga som jag hoppas att vi alla kan enas kring. Och det är att det absolut mest grundläggande för oss alla är att vi mår bra. Såväl på utsidan som på insidan. Fru talman, jag kommer ägna kommande minuter åt att prata om hälsa och närmare bestämt psykisk hälsa. Jag är nämligen djupt oroad över den framfart som den psykiska ohälsan tycks ha gjort. Och som drabbar människor på de mest fruktansvärda sätt. Som riksdagens för tillfället yngsta ledamot känns det också relevant att lyfta just den psykiska ohälsan bland ungdomar lite extra. Också av den anledningen att det är ofta i de tidigare åldrarna som insatserna behövs sättas in. Enligt Socialstyrelsen har barn i åldrarna 10-17 år som har fått en psykiatrisk diagnos eller fått utskrivet psykofarmaka ökat med över 100% senaste decenniet. Motsvarande ökning bland unga 16-24 år är närmare 70%. Suicid är numera en av de vanligare dödsorsakerna i Sverige och inte minst bland gruppen män. Fler än 1000 personer avlider varje år i Sverige på grund av suicid. Detta är dock inget isolerat svenskt problem. Här om dagarna kom nu tidskriften The Lancet ut med en rapport som visar på att den psykiska ohälsan ökar även globalt. Samma rapport konstaterar också att den psykiska ohälsan inte bara påverkar människor och samhällen utan också kan orsaka långvarig skada på världsekonomin. Problemen kan faktiskt komma att kosta den globala ekonomin så mycket som 16 000 miljarder dollar mellan 2010 och 2030. Det motsvarar omkring 145 000 miljarder svenska kronor. Det här kan inte få fortgå. Allt för många personers psykiska hälsa står på spel. Och allt för många personers psykiska hälsa är beroende av att vi har politisk vilja och drivkraft. För att komma med lösningar på problem är det dock viktigt att först förstå uppkomsten till problemen. Och med psykisk ohälsa är detta extra svårt eftersom att smärtan ofta inte syns utanpå, utan inuti. Men trots att någonting är svårt så bör vi inte ta ett steg tillbaka och känna oss besegrade. Utan snarare göra allt i vår makt för att så många som möjligt ska kunna vakna på morgonen och känna glädje istället för hopplöshet. Det krävs fler vårdplatser inom barn- och ungdomspsykiatrin. Det krävs kortare tider och det krävs att vi bryter ner det tabu som fortfarande tycks finnas i viss utsträckning. Fru talman, det är dags att lyfta psykisk ohälsa högt upp på agendan. För det borde ligga i allas vårt intresse att de personer som vi har fått äran att representera i Sveriges riksdag mår bra. Vi måste ge möjligheter till ett fullgott liv så att ett avslutat liv aldrig känns som det bättre eller som det enda alternativet. Tack.